Har ni fiskat med en sån här någon gång? Scroungerhead. Jag vet inte om det uttalas så. Scrounger. Typ. Jag gjorde den här från en Vistin-jiggskalle. Jag gillar de här som står upp på botten. Jag fiskar mycket på botten när jag fiskar abborre. För de är ofta på botten, mina abborrar. Det jag ska komma till är att om ni inte har testat ett sånt här huvud så gör det. De är inte så svåra att göra själv. Man kan ta vilken jiggskalle som helst. Och har ni ett bete som inte rör sig speciellt bra, som ni är jättenöjd med men gången är helt värdelös, så sätt på en sån här. För då kommer det definitivt bli rörelse i betet. Man skulle kunna nöja sig där. Det funkar ju bra. Men jag tänkte att jag skulle göra ett gummibete som är anpassat helt och hållet efter den här skallen som jag har gjort. För nu när man har mycket rörelse tack vare huvudet så kan man ju, behöver man inte bry sig om det här bak som brukar skapa rörelse. Då kan man ju göra något som man vill. Så att jag har börjat lite smått med en träbit. Och jag har en idé som jag ska försöka förverkliga. Så ni får hänga med som vanligt. Så ser vi vart vi landar. Jag ska försöka vinkla ner kameran så ni ser vad jag håller på med. Jag har ritat lite och det blir en rygghälld variant. Den här träbiten kan jag förhoppningsvis dela på när jag har slipat färdigt. Sen ska det här bakpartiet här ska vara ganska tunt. Vi får se om jag gör det av trä eller plast. Och sen ska det vara en halv liten fena här bak. Och sen ska jag nog försöka involvera den här plasten också. Den är lite bubblig. Ja, skitsamma. De här ska jag använda vid ett annat tillfälle. Det är Stinas penslar som jag hittade. Kolla på det fina mönstret där. Det är fjäll. Till och med en fena. Men de lägger vi bort. De ska vi använda en annan gång. Jag vet inte hur det blev det här. Det var rätt mycket som sket sig där. Den här bubbelplasten som jag hade någon idé om, det sket jag i. Sen såg ju fenan där bak annorlunda ut. Eller fena och fena, jag vet inte vad det är för något. Men den såg annorlunda ut ett tag. Men det blev inget bra. Så jag kände att jag måste nog sluta hålla på med det här. Innan det inte blir någonting kvar alls. Så jag lägger på lite sprayspackel. Men det är ju så där ibland. Ibland är det svårt liksom. Det som man tror ska bli så lätt kan bli rätt svårt. Why?
bara sätta God kväll på er, får man ju säga. För det är kväll. Barnen sover. Så nu kan man passa på och fixa och trixa lite. Jag kom på en grej. Medan den där fule fan torkar, höll jag på att säga. Jag har ju lagt på en massa sprayspackel. Det ser ut som skit. Men jag tänkte i alla fall att man kan göra någonting annat under tiden. Jag fick en liten idé. Det kan bli pannkaka och alltihopa. Så att ni vet. Men jag har ritat lite på en träbit igen. Jag vet inte om ni ser något. Det ser också ut som skit. Men jag ska testa. Jag säger inte mer än så får ni hänga med. Så ser vi om det här blir något. Kanske det blir 2 beten i det här avsnittet. 2 beten som ser ut som skit. En bajsare. Ser ut som en jävla krackpipa. Så den får väl heta krackpipan. Ja. Men jag har slipat en jävla massa som ni ser. Den är lite kupad här fram. Och så kroppen här. Som jag funderar på hur tunt det ska vara. I den här svansen eller vad man ska kalla det. Om jag låter lite heser för att det är tidigt på morgonen. Skitsamma. Jag sitter och funderar på om jag ska sätta på några ögon kanske. Så att det blir lite mindre krackpipa. Vi provar med ögon så kanske det blir lite bättre. Får vi se om vi ska ha någon fena också. Men det är tveksamt till den här gången. Gjorde jag mina ögon nu då? Man kanske skulle ha något sånt. Typ.
Då ska vi se om vi kan få ut den här krackpipan. Jag gillar ju att tejpa. Det gjorde jag redan när jag var barn. Det har liksom hållit i sig. Kom på att jag kanske glömde visa hur mastern blev till slut. Så här ser krackpipan ut. Jag gjorde ju några små fördjupningar här bak. Och fenan där blev det till slut. Men nu så ska vi prova och gjuta. Jag har funderat på vad jag ska använda för plastisol. Jag kommer nog köra den här. Den hårda varianten. Varför då, tänker ni? Jag tror att det viktiga är att den här biten är styv. Det är därför. Den behöver liksom vara så styv som möjligt så att inte den lägger sig bakåt här. För då kanske den tappar rörelsen och wobbleriet. Men jag kommer göra en i medium också. För att gardera mig precis som vanligt. Jag sätter på fläkten. Eller ska vi skita i det? Så kan jag prata lite. Jag tycker det är så roligt att prata med er. Vi pratar istället. Ska i alla fall börja med att värma upp formen lite. Så får vi se om ni hör mig nu när det mikras där bakom. Men jag vet inte vad jag ska köra för färg. Guld är ju det jag brukar göra. Guld och grönt. Vi gör en ljus variant och en mörk. Oj. Nu blev den väldigt varm. Vi börjar med lite kiwi. För det tycker jag är fint. Kiwi, kiwi, kiwi. Eftersom formen blev så varm så tror jag att vi kan skippa slattgjutningen idag. Den här hårda plastisolen, den kräver ju mycket mer värme än extra soft till exempel. Nu tar vi lite kiwi. Så tar vi lite guld. Och så får vi värma lite till. Så då. Nu har jag kört ur luften också. Så nu ska vi hälla. Nu tänkte jag att vi skulle göra en i medium. Som är någon lila-rosa historia. Så vi tar lite lila. Så tar vi lite svart. Ta lite lila till tror jag. Ska vi se om jag hittar något lila glitter. Jag har lite i en pöse här. Så. Nu gjuter vi den andra. Så får vi titta på den där sen. Lila. Gick ju bra att hälla framifrån så vi gör det den här gången också. Hej Stina. Nu blir det matt. Va? Det blir matt.
Den är betydligt styvare den här plasten. Men det kanske inte gör något på sånt här typ av bete. Det är det vi ska undersöka nu. Krackpipan. Nu ska vi se om vi kan lyckas lura någon på den här. Jag var tvungen att måla dit några ögon. Här är den styve varianten. Här är den lite mjukare. Jag har 1,5 timme på mig. Den wobblar. Riktigt kul faktiskt. Jag trodde inte att den skulle röra på sig så där fint. Jag börjar med att testa ett kast i viken här. Tio kast, ingen fisk. Så vi paddlar ut lite. Gädda. Han släppte och sabbade den. Jag bytte till den lila. Men den håller lite till. Men det var en fisk. En fisk på krackpipan. Det har blivit många såna här kan jag säga. Sommarslipsar. Men inga abborrar. Nu blir det ganska mycket prat här. Det var ett tag sedan jag var ute och fiskade med den där krackpipan. Det har varit väldigt blåsigt. Och åskigt och regnigt och kallt kan man säga. Så det har inte blivit så mycket fiske. Så här är det va. Den simmar ju fint. Den har ju liksom en sån här, jag vet inte vad man ska kalla det, vaggande eller wobblande gång. Vaggande kanske det heter. Så. Och det var ju lite skillnad. Jag gjorde ju en i väldigt hård plast. Och den wobblar nästan för mycket. För när man vevar lite fortare så börjar den typ snurra runt. Så att mediumplast är nog det bästa. Och gäddorna, de älskade ju den här. De älskar ju mycket, men så det gav ju en idé om att man kanske ska göra någon ännu större variant till hösten sen. Men det får vi se då. Hur har det gått med den andra då som jag gjorde i början på avsnittet? Den är fortfarande brun och ful. Så den kommer nog hamna i soporna. För det är nämligen så här att jag har inte legat på latsidan. Eftersom den här stora krackpipan funkade så bra så har jag faktiskt gjort en mindre variant också. Den ser ut så. Mycket mer clean, inte massa fenor och krafs på. Tunnare där bak. Men framförallt kortare och mindre. Lite annorlunda bete måste man ändå säga. Och det är kul när man lyckas komma på något sådär. Men jag kommer faktiskt gjuta några sådana här. Det är det jag har tänkt göra nu. Jag har tänkt gjuta några små krackpipor. Och lägga i webbshoppen. Men nu har jag fått hybris. Så därför så har jag låst webbshoppen. Det krävs ett lösenord för att komma in där. Så är det. Och lösenordet, var hittar man det? Ja, har ni varit observanta och tittat på hela det här avsnittet så har ni säkert redan sett lösenordet. Och då kan ni gå in där och köpa en krackpipa till helgen. Har ni inte varit observanta så får ni spola tillbaka. Som vanligt, stort tack för att ni har tittat.
Och skitfiske på er om ni ska ut. Här på.